Med en god morgon. Det har varit en jobbig och arbetsam natt bakom ratten på lastbilen igen. Började runt 4:30 igår och klockan är nu, ja, är klockan. Och det är 10:07 och jag är på väg hem. Ganska lång natt faktiskt, och jag är ganska trött. Jag får köra i omgångar hem för att jag ska orka ta mig hem. Men så är livet. Det är bara att köra på och gilla läget. Så jag är tacksam att man har ett jobb och så man kan tjäna lite pengar när man har varit arbetslös så länge. Men usch, vad trött jag är. Det blir skönt att hemma och sova, och nu är jag ledig 3 härliga dagar. Ska vi jobba på fredag igen? Det är det perfekta jobbet jag har. Jobba måndag och fredag. Och hoppa in lite extra då och då. Perfekt. Mer, bättre än så kan man inte få det. Jag är tacksam för att jag har det jobbet faktiskt. Ha en bra dag, mina vänner. Hoppas ni får det soligt och roligt. Puss på er.